Dags att lösa problemet med rotation i tre dimensioner. På vänster sida här så har vi en sfär. Och för den så har vi klart att radien är den konstant hela tiden. R. Vi kommer att ersätta lilla r som en variabel som har värdet stora r en konstant hela tiden. En position på den här sfären definieras av två vinklar. Fi och täta. Det vi brukar kalla fi här för azimutal vinkel. Den går ett helt varv runt här. I radianer så går den alltså från 0 till 2pi. Och sen har vi den andra vinkeln. Täta här som vi kallar för polärvinkeln. Och den vinkeln kommer att gå från 0 upp till halva pi och ner till halva pi, eller för vi startar här nerifrån så går den ifrån 0 till pi. Den andra sidan kommer vi åt genom att rotera täta ett halvt varv. Variabeltransformationen som vi behöver göra då med våra kartesiska koordinater x, y och z blir då uttryckt i de sfäriskt symmetriska koordinaterna r, täta och fi. Och vår nabla-operator, den som är en del av den kinetiska energioperatorn, kan nu uttryckas på följande sätt ifall lilla r ersätts med en konstant stora r. Det är såklart andra termer som beror på lilla r, men de har vi eliminerat för tillfället eftersom vår funktion inte kommer att bero utav lilla r. Vi noterar då att de här kommer att bli konstanter och att vår funktion måste då vara en funktion utav de här två koordinaterna. Och vi kommer att hitta amplituder för den här vågfunktionen givet de två koordinaterna. Det här leder nu till att vi kan ha två koordinater och med en variabel separation. Så kan den här ekvationen skrivas om till två oberoende ekvationer som löses separat. Jag skriver här att ingen överraskning att dessa lösningar är kvantiserade. Eftersom vi har bivillkor och som vi har diskuterat tidigare så leder detta naturligt till att vi får en kvantisering. Dessutom ser vi att en av de här ekvationerna som vi får ut när vi gör variabelseparationen ser exakt ut som lösningen till partikel på ringen. Den andra ekvationen ger ett mycket mer komplicerat sammanhang eller samband och dess lösningar och hur man kommer fram till dem kommer jag inte presentera här. Däremot ska jag säga så mycket att vad man finner är att lösningarna är kallas associerade Legendre-polynom P. Och produkten utav dels lösningen för partikel på ringen med de här lösningarna Legendre-polynom ger en produkt som vi kallar för klotytefunktioner. Eller spherical harmonics på engelska. Det här är den vanliga symbolen som vi kommer att använda för klotytefunktioner. Vi har en kvantisering och därför så kommer vi ha kvanttal associerat med de här. Jag har skrivit ut klotytefunktionen här. Den har en normaliseringskonstant. Den har en bit här som ser ut som partikeln på ringen. Och så har vi de här associerade Legendre-polynomen. Ifall vi tittar på ekvationen när vi ska lösa det hela så kommer vi att få följande samband när vi gör produkten av de här två bitarna och stoppar in korrekt normalisering. Vår Schrödinger-ekvation i de två koordinaterna har nu skrivits om på följande sätt. Jag har epsilon här som är skrivet på det här sättet. Vi ser här att den biten har 2i över h-kvadrat var den biten som satt här framför när det här var en del utav operatorn för den kinetiska energin.
Och för att nu gör den här operationen så ser man att vad som hoppar ut ur den här är att man får ett tal här. Minus L gånger L plus 1 och tillbaka klotytefunktionen. Så nu har vi att den här konstanten är lika med den här konstanten. Vilket leder att energin motsvarande vinkelmomentet för partikeln på en yta med konstant radie kan beskrivas på följande sätt. Här har vi igen azimutalvinkeln skriver jag här. Går från 0 till 2 pi, går runt ett helt varv. Medan polarvinkeln börjar på ena polen och går ner till den andra polen. Här finns två kvanttal associerat med klotytefunktionen. Dels L och dels M. L här ser vi har att göra med energin. Och vi pratar då om vinkelmomentkvanttalet. Ju större L desto mer vinkelmoment har den här partikeln på sfären. Och ju högre blir energin. Dessutom så har vi ett annat kvanttal här som vi kallar för det magnetiska kvanttalet M. Jag ska använda figuren här till vänster. Det här gyroskopet som står och gör en precision. Så vi har först, ifall vi tittar noga så ser vi att det här gyroskopet snurrar kring sin egen axel. Det motsvarar eller vinkelmomentskvantalet, den rotationen. Ju högre, snabbare den rotationen är, ju högre L-värde, ju högre L-värde, ju högre kinetisk energi har den här gyroskopet. Dessutom så ser vi att den här axeln roterar och den utför en precision kring en tänkt Z-axel. Vi får dra en linje från basen här rakt upp, så ser vi att axeln för gyroskopet roterar kring den axeln. Om vi projicerar vinkelmomentet för gyroskopet på den här tänkta axeln, så får vi något som kallas för vinkelmomentets projektion på Z-axeln. Den här projektionen kan inte vara godtycklig utan den är också kvantiserad och uppfyller olika kvanttal. Typiskt är att det magnetiska kvanttalet går från 0 och sen i steg om 1 plus eller minus upp till plus eller minus det högsta kvanttalet. Så vi får ett exempel ta här att vinkelmomentskvanttalet skulle vara 1. Så kommer vi se att de möjliga magnetiska kvanttalen är minus 1, 0 och 1. Så låt mig repetera det här igen. Egenskaper för klotytefunktionerna är att energin för dem, den kinetiska energin som de motsvarar, är kvantiserad motsvarande enligt kvanttalen 0, 1, 2, 3 och så vidare. Medan energin i avsaknad av externa potentialfält beror inte av magnetiska kvanttalet. Som ni kanske förstår här så kommer det spela en viss roll ifall vi har ett magnetiskt fält närvarande. Men för tillfället så har vi inte det. Och att den lägsta energitillståndet är ett tillstånd där energin är noll. Det vill säga att objektet inte har någon kinetisk energi.